Hejsan! Spelet fungerar som det gör men kors i all sin dar Var det ser tråkigt ut! Göta Petter, det här måste vi åtgärda. Jag har förberett lite saker, lite filer som vi kan använda oss av för att göra spelet lite trevligare så jag tänkte vi ska ta och göra det. Vi ska byta ut exempelvis den här tråkiga gråa golvet till ett maffigt trägolv. Vi ska lägga på lite ljudeffekter och göra spelet Kul helt enkelt! Hur gör vi då, då? Så jag har förberett en drös olika filer och eh, eftersom vi vill ha lite ordning på det hela så tar jag och gör lite mappar och lägger de här filerna i. Jag gör en mapp som jag kallar för Textures. Jag gör en eh, mapp som jag kallar för Sounds. Vad ska vi ha mer? Uh, sounds and textures, det kan bli bra. Jo, jag har ett kul font också jag vill ha. Jag gör en mapp som jag kallar för fonts. Så, nu tar vi och drar in. Jag har då förberett lite grann här. Så jag tar och drar in en ny fontfil som jag vill ha. Som heter Luckiest Guide, en kul font. Jag har lite texturer jag vill använda mig av. Jag har fyra stycken olika bildfiler som jag vill dra in och använda mig av. Det är en, eh, någonting som ser ut som ett trägolv som vi ska använda på golvet. Jag har en eh, ikon som kan vara bra att ha när vi ska köra ut det här som ett eh, som ett körbart spel i slutet. Jag har en textur som heter lava. Den vill jag lägga på min spelare istället för den här eh, lätt tråkiga eh, vad heter den färgen? Ja, den där färgen helt enkelt som spelaren har. Jag har gjort en Normal Map också som är då en version av min bild fast som innehåller informationen lite gröpligheter. Som det är just nu så tror Unity att det här är en vanlig bild. Om vi markerar bilden så kan vi då gå upp och se vad det är för typ av textur. Default säger den. Nej, det här är inte en default. Det här är en normal mapp. Jag ändrar det till normal map och trycker Apply-knappen. Kadong säger det och plötsligt så ser den ut som en normal mapp. I det här är, så ser vi att det finns liksom olika Olika stigningar, olika färger i den här och Unity använder den här färginformationen för att dra ett beslut på vilken så att säga höjd som ska vara på den här texturen. Så det där tänkte jag vi skulle ta och fixa till. Vi kan väl börja med våran spelare som i dag se, dagsläget ser lite tråkigt ut. Vi zoomar in på spelaren och där har vi spelaren. Den där kan bli roligare. Jag drar min lava till spelaren. Och spelaren ser ut på det där sättet. Trevligare faktiskt. Den ser fortfarande lite platt ut tycker jag. Om jag vill titta på mitt nya material, Lava, som jag skapat mig. Så mitt nya material Lava, till att börja med, så är det vårat spelarmaterial. Jag tar bort mitt gamla spelarmaterial och döper om den här Lavan till Player, för det är ju Player-materialet som jag har där. Jag hade ju en normalmap ihop med den här också så jag tar under texturer och väljer lavan som min normalmap genom att dra den dit. Jag ser nu att jag fått lite buckligheter i den här ytan. Jag har inte ändrat spelet, jag har bara gjort det lite kuligare att vara en spelplan så att säga. Jag vill byta ut även det lilla småtråkiga golvet till ett najsigt nice Golv, så jag drar helt sonika min Floor och släpper på golvet. Jag har nu fått återigen ett nytt material som heter Floor. Det gamla materialet Ground kan vi återigen deleta. Och det här Floor kan vi döpa om till Ground. Här är mitt Ground-material. Jag tycker att de här skivorna verkar vara lite stora. Jag ändrar tilingen på den här för att ha tre gånger tät. Och där. Ändrade på fel ställe. Sorry. Det är där vi ska ändra. Tilingen på den här main mappen jag har. Det var secondary mappen jag ändrade på först. Tre gånger tätare får golvet bli. Och det ser ju faktiskt klart mycket roligare ut. Så nu har vi bytat textur på både spelaren och på brädet. Vi tar och sparar våran scen och eh, kör spelet. Allting funkar precis som det gjorde förut och jag kan plocka upp poäng och tiden räknas. Det enda jag har byttat är texturer på golvet och texturer på spelaren. Mycket bättre måste jag säga. Typsnitterna gillar jag dock inte här. <hör> Om vi tittar på våra eh, våra så har vi en Liberation Sans typsnitt. Den funkar, men den är inte görolig. Jag har ju faktiskt fixat ett annat typsnitt som jag vill använda. Normalt sett så tar jag, eller för i världen så kunde jag ta en fontfil och dra och släppa på det här typsnittet. Det går inte längre. Det måste vara ett riktigt texmash pro typsnitt som jag drar dit. Det går att konvertera det hela så jag går upp under window-menyn ner till TextMesh pro och i där så hittar jag någonting som heter eh, font asset creator. Det är en detalj jag fått med om jag har TextMesh pro installerat. Ta den där. Jag får upp en sån här ruta. Här kan jag då mata in en fondfil. Jag kan byta massa saker vad det gäller den här fonten. Det enda jag känner att jag behöver byta är det där ASCII. Därför att det ska ju stå poäng med och E är ett tecken som inte finns i ASCII-tabellen. Så jag vill använda det där. Så jag tar min fond, en vanlig TrueType-font som jag har laddat ner drar och släpper den i min font asset creator säger att jag vill använda extended ASCII som en större ascii tabell som innehåller till exempel svenska tecken. Generant, generate font atlas den tänker lite grann och har skapat saker och ting jättebra. Jag vill ha det där så jag trycker på save knappen. Jag får då spara den som till exempel Lucky Sky SDF som är då det formatet på fil som den här gillar. Jag är då klar med genereringen av min fontfil så jag stänger det där. Nu vill jag då ändra till exempel timertexten. Om vi tittar på våran canvas så har vi canvasen cirka där om vi börjar med timertexten och drar mitt nya typsnitt på luckan där så ser vi att typsnittet ändras. På samma sätt vill jag ändra count-texten, drar och släpper och win-texten, drar och släpper. Så, nu har vi fått lite bättre typsnitt. Men färgerna är lite så där. Om vi vill ändra färgen på till exempel poängtexten här på vår count-text så har vi här en lista där vi kan sätta en ny färg. Låt oss säga att vi vill ha en Grönt var inte bra. Vi tar en röd färg till exempel på den där texten. Det blir inte så bra heller. Vi tar och byter till en annan färg bara. Så och så får den där, den kan väl vara åt gula hållet kanske. Och sen våran win text, den som dyker upp när vi vinner. Där känner jag att turkos är helt rätt. Så. Vi tar och sparar och testar vad vi har kommit fram till nu då. Vi ser att det är klart roligare typsnitt på poängräknaren och på tidsräknaren och så vidare. Det här tycker jag ser mycket bättre ut. Finns det möjligen någonting annat som vi kan göra för att göra det här roligare? När jag plockar upp en coin så vill jag att det ska säga pling. Jag tar min player och det jag nu vill göra är att lägga till ett plingljud. Plingljudet är en... Om vi tittar på mina Sounds. Jag har glömt att kopiera in mina Sounds. Här är bakgrundsmusiken. Strålande. Det där vill jag använda mig av. Så jag drar in mina två Sounds. Jag har en blip remake som ser ut på det där sättet. Jag kan lyssna på den. Ett lite diskret ljud. Det ljudet ska vara när jag plockar upp någonting. Jag har en annan ljudfil här. Det här ska bli bakgrundsmusiken i mitt spel. Okej, okay, okej, okay. vi hoppar till våran player. Player ska spela upp ett blippljud när jag kommer över någonting. Jag lägger till en komponent. Förlåt, jo, jag lägger till en komponent som heter Audio Audio Source. Audiosource kan spela upp ljud. Jag drar det här blippljudet till mitt audioklipp. Så på det sättet så säger jag till att det finns en audiosource. Jag connectar min audiosource med ett visst ljud genom att dra ljudfilen och släppa den under vilket audioklipp som ska spelas upp. Några saker behöver ändras här. Det står till exempel play on awake. Nej, jag vill inte att det där ljudet ska komma upp direkt jag startar spelet. Så play on awake tar jag bort. Spelet ska ju starta tyst så att säga och det är först när jag plockar upp ett objekt som jag vill spela upp ljudet. Nu har vi då lagt till själva uppspelningen av ljudet. Nu behöver vi berätta i våran Player -controller att vi faktiskt vill använda det här ljudet också. Det vi gör är att vi tar i startfunktionen och ger oss en referens till det här ljudet. Vi har ju en Audio Source. Vi kan deklarera den här uppe. Den heter Audio Source. Och vad ska vi kalla audio sourcen? Vi kallar den för blip sound exempelvis. Det får bli min audio source. Och i startfunktionen så behöver vi ta reda på var i hela världen finns den här blip sound någonstans. Så vi säger... Eh, blip sound är lika med get component. Och nu vill vi hämta in den här audio komponenten som vi har. Så vi hämtar in den med det där och nu har vi hämtat in våran komponenten Audio Source. Men vi vill ju spela upp det där blippljudet också. Det vi gör är att tänka efter när ska vi spela upp blippljudet? Jo, varje gång som man har satt ett poäng så vill vi spela upp det så set text är en funktion som kommer att använda eller anropas varje gång vi plockar upp någonting. I set så kan vi då säga blipsound. Vad kan vi då göra med det här? Vi trycker på punkten och får reda på alla olika saker som vi kan göra med ett blipsound. Bland annat så finns det den listan någonting som heter play blipsound.play se till att spela upp ett blippljud. Jag ser för övrigt här att eh, när vi har plockat upp en pickup så gör vi ett par grejer som borde ligga i funktionen tycker jag. Jag flyttar de här grejerna ner till set funktionen istället. Exakt samma sak var det som hände. Nej, nästan samma sak. Vi kan ju inte inaktivera det andra objektet, för vi vet inte vad det andra objektet är. Ctrl-Z-programmering lite grann, det är aldrig fel. Så, vi klipper ut det där med att öka poängen och klipper in det nere i Set count text. Så, nu blir det lite bättre ordning tycker jag. När vi plockar upp en grej så tar vi bort det gamla objektet och anropar funktionen Set Count Text. Set Count Text ökar våran poäng, sätter den nya scoren och kör blipsound.play. Det där måste vi testa. Hoppa tillbaka till Unity, trycker på play och hoppas på det bästa när vi kör muspekan över en pryl. Jag hör ingenting. Ingenting kommer. Om vi stoppar spelet så ser vi att vi har fått ett meddelande här nere: Null reference exception. Object reference is not set to an instance of an object. Det där har jag sett förut, och det där vet jag hur man ska lösa. Om vi tittar på vår Player controller så har vår Player controller ett ljud och mycket mycket annat. För att få reda på mer om det där felet så kan vi trycka på den. Kors Allsindor. ska vi växla tillbaka till Unity, jag som trycker fel. Object Reference is not set to an instance of an object. Det är i Set text, rad nummer 64, som vi har fått ett fel. Vi hoppar till rad nummer 64, i Set text, och ser vad det är för någonting. På rad nummer 64 säger vi blipsound.play. Den vet inte vad blipsound är. Det borde den veta. Vi har lagt en Audio Source blipsound. Vi har hämtat in komponenten Audio Source. Så efter startfunktionen är färdig så har vi gjort en connection till våran blipsound och då borde vi kunna säga blipsound.play längre ner tycker jag. Hmm. Får grubbla lite. Vi gör som så att vi tar och flyttar den här blippljudsspelningen spelningen ut ur setcount funktionen och lägger den där uppe där vi faktiskt plockar upp så vi flyttar ut den där och i där, när vi pickar upp ett objekt så börjar vi med att säga blipsound.play Annars så tänker jag mig att vi avaktiverar objekt och sådana här grejer och då kan det bli lite struligt att få dem att spela. Vi testade där istället. En play-knapp Yes! Där! Där hör vi ljud när vi rullar över ett objekt. Det blir mycket aptitligare att spela spelet just nu. Men jag tänker att vi ska ha lite bakgrundsmusik också. Så det tar vi och fixar till den är lite lättare. Jag lägger bakgrundsmusiken på min kamera. Så på kameran så lägger jag, vi har en Audio listener. Jag tar och lägger till en Audio source som vi använder för att spela upp ljud med. Det ljudet som jag vill spela upp det är den här bakgrundslåten. Och ja, den ska spela när, eller starta spelet startar. Och ja, den ska loppa också. Sparar det där och eh, testar och spelar. Jajamensan, bakgrundsmusiken är på gång. Och eh, när vi plockar upp saker och ting så säger det blipp också. tog alla på 18 sekunder. Var det inte kvar än när vi hade tagit upp alla, eller? Så i alla fall, eh, nu kan vi faktiskt. Eh, nu blir det lite trevligare att spela det här spelet nu när vi fick eh, på lite. Eh, jag tror just den här lilla grejen som vi gjorde där. Eh, det gjorde ju ganska mycket skillnad att lägga texturer på saker och ting så att vi inte får den här släta färgen att eh, byta ut typsnitten här och var. Eh, vi såg ju att vi kan bara kasta en fontfil på det här och få ut ett eh, typsnitt som vi kan använda med TextMesh pro. Vi bytte typsnitt, vi bytte färger, eh, vi la lite textur på saker och ting, bara normalmappen på bollen på spelaren, bara den lilla detaljen tyckte jag gjorde ganska stor skillnad också. Så med ganska liten åtgång så kan man göra ganska mycket skillnad på på spel. Eh, texturerna som jag använt och ljudeffekterna som jag använt och så vidare är från fria resurser på nätet. Vi kan göra ljudeffekter själva om vi vill det, men eh, det finns eh, resurser som är gratis att använda på nätet, så jag lånade resurserna därifrån. Så där här. Spelet blir lite bättre tycker jag för varje dag som går. Tack